Fick lite speltid idag också mot Lund i sista träningsmatchen på hemmaplan här innan premiären. Hur kändes det? Ja, det kändes bra. Jag kom in i en ytterposition. Det är bara, alltså jag, det är en lite ovan position, men det, jag vill bara försöka få speltid och sen förbättra allting. Sen var det lite tid. För lite tid för att för kunna visa något. Men det kommer väl. Hur skulle du vilja beskriva dig själv som spelare? Ja, jag vet väl inte. Det är, alltså, det är upp till andra. Och, men jag är väl snabb, teknisk. Vill försöka utmana mycket. Och sen målskytt. Hur ser du på dina chanser att ta en plats här i TFF i år? Ja, men som sagt, jag har kommit hit för att spela, ta en plats. Det är bara att konkurrera ut någon. Jag ser det som det är bra chanser. Jag har pratat med Alf och hade inte haft en chans hade jag inte varit här. Är det tuff konkurrens i laget, tycker du? Ja, det tycker jag. Det är bra kvalitet på spelare. Det kommer från allsvenskan, de flesta. Så det, men det ska väl gå. Inget. Vad tycker du om kvaliteten i TFF annars? Alltså det, jag var i Ängelholm ett tag. Det är också superettan, fast det, alltså det är bättre nivå här. Det är spelare som har spelat i Allsvenskan som fortfarande är kvar här. Så det är bra kvalitet på träningar och det är bra fart och tempo. Det, ja, det är bra. Hur tror du att det går för laget i år? Målet är att ligga på topp. Det har vi snackat om. Så det får vi väl tro att vi klarar det. Känns så.